Kläder, hon det är så kläder på sig. Det är gulfatta. Ja, den kan vi lägga till här. Det här är din teckning. Ja, hej, läser bli. Ja. Vad är det? så kom en dom i högsta förvaltningsdomstolen. Och då är det så att när en dom kommer från högsta förvaltningsdomstolen så är det en prejudicerande dom. Och det man säger där, det ska gälla i hela Sverige. Och rätten till insatsen daglig verksamhet enligt LSS kan därför under nuvarande förhållanden inte anses kvarstå längre än till 67 års ålder. Och det gör att vi under då det här sista året har successivt avvecklat personers deras dagliga verksamhet och att man ska vara hemma och bli pensionär. Är du arg? Ja. Du vill inte sluta? Nej. Jag pratar och klagar henne. Birgitta. Ja, det ska vi göra. Ampan, du jobbar ju väldigt självständigt. Du är ju konstnär och vet precis vad du vill göra och så. Och du behöver inte mycket hjälp heller. Men du vill ju gärna visa det du gör. Hej! Hej, Ampan! Hej, Kerstin heter jag. Hej, Anita. Vad kul, de har kommit för att titta på dina tavlor. Välkomna allihop här nu när vi öppnar vår utställning med Ampans broderier. De är små koncentrat tycker jag man kan säga, va? De innehåller mycket eller så är de väldigt tydliga. Så när ni tittar sen så får ni gå nära. Ampan har en dröm också om att göra en resa. Vill du börja så? Jag vill flyga till Paris. Ja. Mm. Disneyland. Ja, du vill åka till Disneyland? Ja. Jag är duktig att skriva. Nu, rätt. Så jag tror att det är en modell som funkar, vad ska man säga, utanför i samhället, men för den målgruppen, personer med intellektuell funktionsnedsättning, så är det katastrofalt för många. Det kanske finns de som behöver gå i pension, som behöver vila, men väldigt många kommer få plötsligt en tillvaro som nästan saknar mening kanske. Jag tror inte att man kan fylla de behoven utanför daglig verksamhet och utanför studiecirklar. Men om du ändå måste sluta, vad vill du göra då? Hemma så. Jag är död. Ha? Det är bättre att leva länge, Gitta. Mm. Och jobba länge. Ja. Ingen frågade dig. Vill du bli stark och smidig eller sjuk? Vill du bli hård och kantig eller mjuk? Nej, det var ingen som frågade.